Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Idag ska jag visa er 5 stycken olika sätt man kan rita vallmoblommor på. Det första sättet är det lättaste skulle jag säga. Rekommenderas om ni ska göra väldigt många eller om ni ska rita dem tillsammans med barn. Det är att jag bara gör en stor cirkel med en liten cirkel i, en lång skälk. Och sen kan man lägga till, som jag gjorde då, en mindre skälk med knopp. Och det kommer jag göra på alla illustrationer jag gör idag. Men jag kommer inte nämna det mer, så jag nämner det här att det är en blomknopp. Så vill man göra vallmoblommor från sidan så kan man göra en halvcirkel i princip där ena kanten som ni ser går ner lite. Och det är för att jag vill att den svarta mitten, den lilla cirkeln som kommer bli svart, ska synas. För att ge ett större intryck av att det faktiskt är en blomma och bara inte en röd halvcirkel. Ni kommer se det här strax när jag fyller i de båda mitten, vad säger man, cirklarna. Där, så. Och det var därför jag sänkte ner ena kanten. Och sen bara fylla i skälkarna. Och återigen, jag nämner det nu men inte på de andra så det blir tjatigt. Gör skälkarna långa. För vallmoblommor är lite långa och gängliga sådär. Så att de inte blir för korta. Så, och det var den första lättaste vallmoblomman. Här kommer nummer 2. Då börjar jag faktiskt teckna själva blombladen. Och när man tittar på en vallmoblomma så har den faktiskt lager på lager, även fast de är väldigt luftiga om man säger så. Så att här får man in lite dimension. Och det finns några små blomblad inne och där ser jag att jag lägger till mitten. Och även att några av de inre blombladen är lite vikta och sen de yttre runt om. Och så lång skänk. Vill man göra den här blomman från sidan så kan det se ut så här, att den blir liksom skålformad och några av de inre sticker upp tillsammans även med mitten på blomman som kommer bli svart. När det kommer till ifyllnad med en sån här typ av penna så blir det, som ni ser, inte helt jämnt eftersom det inte går att, ska man säga, måla med den här pennan lager på lager, kanske som med en pro marker. Därför väljer jag att fylla i blomblad, för att få så mycket intryck som möjligt, bara att det inte är en röd stor blaffa. Även fast jag ritar kanterna, markerar dem med svart, så får man in lite riktning och dimension om man vill tänka på det. Så ser första blomman ut. Så fyller jag i de små gapen jag fick där. Så fortsätter jag att fylla i den andra blomman. Jag gör samma sak där, att jag fyller i blomblad för blomblad. Och kommer ihåg att lämna en liten öppning kan man säga, för den här svarta mitten ska synas. Så varför jag nämner det hela tiden är för att, jag vet inte, det helt plötsligt blir från en röd blomma till en vallmo, i alla fall i mitt huvud. Ni får se vad ni tycker. Och det som är den svarta mitten i verkligheten är ju att den har ju massa små, jag vet inte om det är frön eller vad det är. Så att det är inte bara som en hel svart plätt, utan det består av små svarta bollar. Så, nu var nummer 2 klara och så är vi rakt in på nummer 3 här. Och den tredje varianten är att göra blombladen lite, inte fransiga,
Men att de har, att de inte är helt jämna i kanterna som ni ser här. Det beror på vilken vallmoblomma man tittar på, men oftast är de hyfsat jämna, men vissa har lite kanter och så vidare. Man får vara lite försiktig dock om man tecknar en sån här typ, för det blir lätt blåklint av det hela, förutom färgen då. Och vill man göra den från sidan så gör man den lite koppad, och så att den sidan som är närmast dig gör det lite lägre då för att kunna göra den svarta mitten igen. Och så fylla i blombladen. Här kan ni även se att mitten som har varit cirkulär på de tidigare har lite vågiga kanter. Och det är då för att alla de här små svarta frön eller vad det är. Det är faktiskt inte helt cirkulära själva formen i mitten då, utan det blir lite med struktur. Och här gjorde jag även på knoppen att knoppen börjar öppna sig och en blomma kommer fram. Det får man ju göra precis som man vill. Jag tyckte så här nu efterhand att det ser ut lite som en rosenknopp kanske. Så där får ni välja vilken variant ni använder. Och så lämnar jag en liten vit mitten på den här blomman. De tidigare blommorna har ju varit lite mer basic. Här blir det lite mer komplicerat, om man kan säga så. Lite mer detaljer, så kanske jag uttrycker det. Och då är det faktiskt att den svarta mitten har faktiskt en vit mitt. Så därför lämnade jag den vit där. Så fyller jag i den som är från sidan, och det som är struktur då, eller som säger, det som är utsidan på bladen blir då mer som streck inåt, som ni ser. Så, då var den tredje varianten klar. Ja, och här ångrade jag mig på att jag kom på att det skulle vara snyggt med några extra streck. Jag vet inte om det såg mer ut som en vallmo innan strecken eller efter. Här kommer fjärde varianten. Och då är jag igen med jämna kanter på blombladen. Men som ni ser här så lägger jag till en liten, som att de har vikt sig längst ut. Och det kan ju vara att de viker sig neråt eller viker sig inåt. Och när man ritar den då från sidan så blir det samma effekt där, att de blir vikta. Och jag tänkte på det när jag satt och skissade på de här olika stilarna på vallmoblommor, och jag surfar runt på nätet och sådär. Och då är det verkligen så för vallmoblommor att ingen av de här varianterna ser ut som en jätterealistisk vallmo när man jämför bilder. Men när man ser en tecknad bild så blir det nästan att det här ser mer ut som en vallmo än om jag skulle försöka teckna helt realistiskt. Förstår ni vad jag menar? I alla fall i mina ögon. Det är som en förenklad bild av verkligheten, och hjärnan har lättare att uppfatta den förenklade än den riktiga komplexa. Så, och då fyller jag även i mitten och lämnar en vit mitt. En vit mitt. Så där ser den varianten ut. Så jag gör även så streck på knoppen. Ja.
Det är den fjärde varianten av vallmo. Ja, och även här fick jag feeling då. Och la till lite extra på både knopp och blomma. Så. Nej, några till. Så. Nu kanske jag var nöjd. Jajamensan. Femte varianten. Den här är, skulle jag säga, ganska lik. Nu ska vi se, den fjärde blomman jag gjorde. Nej, den tredje, förlåt, tredje. Det vill säga att kanterna på bladen är fransiga. Men skillnaden här är egentligen att det är mycket mer detaljer. Och här ska jag säga att jag har varit helt inspirerad av en annan video jag hittade på YouTube. Och jag vet inte hur många gånger jag har försökt teckna den här. Och jag fick bara inte till det. Och jag är fortfarande inte i närheten av vad originalbilden är som jag har varit inspirerad av och tyckte var så fin. Jag kan bara inte få till det. Jättekonstigt. Men absolut, alla de här detaljerna med alla små strecken är definitivt inspirerade av den personen som ritade den vallmon. Och nu gjorde jag lite tvärs om. Jag antar att jag var trött när jag gjorde den här. Så att jag börjar med den som är blomman som är ställd från sidan. Och sen så är helt utslagen ovanifrån, man ska säga, där till höger. Och så fylla i med rött. Och här kommer jag ihåg när jag fyllde i att, oj, nu ser jag ju inga streck alls. Nu är det som att, var det så nödvändigt att rita upp den innan? Det var som att jag fick göra lite dubbelt jobb där, men strunt i samma. Så, nu ska ni då börja få se vad jag menar med mer detaljer. Och den här typen av blomman, en vallmo, ser ju absolut inte ut så här. Men jag tyckte den var fin. Så den fick vara med. Så, och så gör jag helt enkelt, nu är min hand lite iväg, du kommer se, massa små streck. Och jag försöker göra strecken i den riktning som bladet går. Och så gör jag några inuti också. Och så på knoppen. Och så samma sak med den blomman som är helt utslagen. Och jag skulle nog säga att den här var nog roligast att teckna, skulle jag, ja, det tycker jag nog. Jag gillar starka konturer och med den här svarta pennan då och göra alla de här strecken, det blir, jag vet inte, det tilltalar mitt öga verkligen. Ni får säga vad ni tycker nere i kommentarerna. Och här kände jag ett behov av att snurra bilden. Jag kommer inte ihåg varför, men jag tyckte det känns konstigt att fylla i linjen så som det var av någon anledning. Så därför ni får följa med på en liten snurrtur där. Och sen samma sak där, på med alla strecken i kanterna som såklart går i riktning som bladet och även de inifrån.
Och sen fyller jag i mitten. Och så lämnar jag en vit mitt också. Så, då var den femte varianten klar. Så det här var första, den väldigt enkla cirkulära. Det här var den andra med blomblad som ligger lager på lager, men de är jämna. Och så den tredje där bladen är vikta på kanten och det dyker upp en liten vitt i mitten. Den fjärde där blombladen har de här strukturen. Och så den femte med mer detaljer. Jag hoppas ni tyckte om videon. Jag tyckte det var jättekul att jobba med de här blommorna och skapa dem. Jag hoppas att ni väljer att prenumerera. Och tryck en tumme upp om ni gillar videon och tyckte det var användbar. Tryck en tumme ner om ni tyckte det var skräp. Så hoppas jag att vi ses i nästa video igen. Ha det så bra. Hej då!